Välkomna tillbaka till lite Far Cry 4 på Next Gen. Idag så är vi på väg till en sån här Pagans Vrede Gracie Boys. Jag vet inte vad det är, men förstör den här tungt bepansrade fiendekonvojen i en stor summa rupier och en gratis ammunitionspåfyllning. Det låter ju asbra. Jag var ute här och letade efter en till Ralph, en ny Ralph som kan vara bättre. Jag vet inte vad det finns, men i alla fall så stötte jag på att den bara körde förbi en sån här en blå grej på kartan. Jag vet inte vad det var för något, men en konvoj. Eller antagligen flera bilar som kör tillsammans i ett konvoj. Obviously. Så vi ska gå efter den då. Men anledningen till att jag letar efter ny Ralph är att jag var inne i Uplay nyligen. Jag berättade och förklarade lite om det avsnittet av Assassin's Creed häromdagen. Men i alla fall är det sån här alltså det är väl typ en liten app kan man säga, som sprider sig mellan alla Ubisoft-spel. Och i den här Uplay-appen så kan man typ så här. Vi säger att man klarar spelet, vi säger att jag klarar Watch Dogs på så här svåraste svårighetsgraden eller något. Då kanske jag får så här 30 Uplay-poäng. Och de här Uplay-poängen kan du använda i typ så här spel som Assassin's Creed eller Far Cry-spelen. Spel som jag har gjort från Ubisoft helt enkelt. För att köpa upp så här saker. Så att det jag köpte så här med lite poäng som jag hade förut från typ så här Assassin's Creed och sådana spel. Så köpte jag köpte så här målade elefanter. Så att elefanter kommer ha så här fina kroppsmålningar på sig. Jag har inte startat om spelet sedan jag gjorde det. Så jag vet inte ifall elefanterna kommer ha de här målningarna på eller inte. Men det är en fin när du körde förbi. Men vi får se. Så att det var därför jag tänkte att det var schysst att hitta en sån här elefant som de jagar mig, va. Ser ni inte att det är upptagen här? Det är ju bra att de stack. Skyrigt. Men så vi är i alla fall ute efter en elefant. Åh, här är framme en utpost. Men först ska vi dock hitta den här jäkla konvojen. Jag ser den framme, ni är precis här framme. Skydda kraterna mot de angripande rovdjuren. Nej, de klarar sig själva, va. Vi är ute efter konvojen här, ja. Okej, det är tre bilar. Har jag någon plan? Absolut inte. Men det funkar, tror jag. Oh. Det här kanske inte är den smartaste planer. Vi har 56 skott kvar. Vi har tagit två bilarna. Ta dem. Klarar jag det? Nu gäller det bara att förstöra bilarna. Jag flyttar undan min bil. Nej, du vågar inte. Du skulle bara våga. Oh my god, aj. Han var bara tvungen att. Vilket as. Vilket jäkla as. Är det kompisar? Oh nice, den skjuter på fågeln. Tack, grabs. Okej, okay, är jag redo? Explosiva pilar. Wabow. Och den. Vem är det som är bakom oss? Hej på dig. What the heck? Jag är en galen, jag bara springer in här, jag är helt sjuk i huvudet. Vad, han är ju en big. Han dör inte, vad är han för jäkla. What the heck. Han är en RPG har han, min kompis. Han är, kolla, han är jäkla kroppspansar eller något. Ta honom, jag tror han dog. Holy shit, det krävdes RPG för att döda honom. Vad hade han för kropp? Han hade ju värsta kroppspansar och allting. Fick en opiumboll från honom, 1500, grymt. Herre jäkla vad han var sjuk. Jag har inga med explosiva pil. Har jag granater? Det har jag. Den där bilen är redan trasig, va? Jag tog en explosiv pil på den redan. Det var tre bilar. Okej, nu är den i alla fall totalt trasig. Så tar vi den här bilen. Det var en bil bak också, va? Eller förstörde jag konvojen? Nu är konvojen här uppe. What the heck? Jag tror det var första bilen som jag är där bort uppe. Nu tog jag den. Nu sticker jag ta den sista. Jag tror jag tog den första bilen uppe. Det var faktiskt en bra taktik jag hade. En grej, man hade ju kunnat använda en minor eller något. Det där fiender, det är det. Vad vill ni då? Jaha, ni är konvoj. Hila. Jag blir skjuten från typ alla håll. Pagans vrede kommer vara ju förstörd. Jag ska läsa det som står strax, men jag måste ta och panga de här killarna. Han försökte hoppa upp i kanonen där på minigunnen. Jäklar. Åh, jag har bara pil kvar. Förlåt, jag hade explosiv pil. Aj då, ja, det löser sig. Åh nej, säg inte att han är en big O. Är han en big O? Nej, det har han inte. Eller han kanske var det med ett pilskott i huvudet tog han. Nej, jag bytte bort Gudrun! Gudrun, kom tillbaks! Sådär. Jaga och döda kuriren. Träffade jag honom? Jag träffade min pil! Kolla hans bil, den kör fortfarande runt. Nej, vad vill du? Nej, tegen! Nej! Oh my god! Hello! Floren. Ska göra en väst utav dig, din jäkel. Jag hade inte något otalt med dig, tigare jäkel. Men du kom och kaxa, jag var tvungen. Vad hände, alltså de senaste två minuterna? Nej, du ska bara våga dig, fågeljäkel. Dog du? Nej, det gjorde du inte. Okej, det var en kråka, skit i. Alltså jäklar, de senaste två minuterna, vad hände precis? Det var ju helt sjukt. Shangri-lager.
Okej, men jag tog alltså, det kom in förbi en kurir. Det var en sån här vi jagade i förra avsnittet. Det är en sån här jäkel som man ska bara döda, jaga ner och döda. De brukar köra så här snabbt. Alltså jag tog honom ett pilskott medan han körde. Det var faktiskt snyggt, det var riktigt snyggt. Kan jag komma åt det nu? Han ligger så här mosad hunden där. Jag kan inte komma åt det, för flytta på bilarna först. Flytta på den här bilen, schyssta säten, helt trasiga. Det funkar, nice. Han har fortfarande pilen som sitter i sig. Nice, jag fick ta upp den, grymt. Karim är väntat avklarat. Vad är det där för något av din fågel? Alltså jäkla vilka galna 2 minuter det var. Från att jaga de här bilarna till att skjuta tigrar till att så här, hålla på att dö typ 5 gånger. Schysch, jag klarar det, jag lever i alla fall. Det är min tur. Vad ska vi göra nu då? Vi har massvis att göra. Alltså vi har inte kört så mycket main mission uppdrag. Gillade stigen uppdrag. Här finns någon sån där gisslanräddning. Men här borta finns en Karate Films. Karate Films Racing. Baserar kontrollpunkter på tid rätta omspelbara lopp. Ger rupier. Det fanns även... vad är det här, en hund? Det fanns även sån här, en grej man kunde få för att klara de här hundarna. Eller vet jag inte hundarna att säga. Klara de här Karate Films. Man fick någon grej. Jag vet inte vad det var. Det var en... Det var någon sån här signaturvapen var det. Jag kommer inte ihåg vad det var för en signaturvapen. Det var säkert något schysst. Så det skulle vi försöka kunna göra. Vi skulle kunna köra så här Karate Films. Eller så börjar vi med i alla fall. Det börjar vi med att ta den här jäkla tornet där uppe. För jag ser ingenting på kartan. Det är helt dammigt. Så att det känns ju som en bra grej att börja med att ta från cirkeln och se lite mer på kartan. Jag trodde jag var här uppe. Nej, nej. Kan jag komma upp här? Här kan jag komma upp. Kan jag komma över här? Snälla, snälla. Nice, tack så mycket i spelet. Plundrar den här lilla grejen. Hello. Rachi, jag vet inte vad Rachi är för något. K-pris ammunition. Grymt. Jag har 15 skott, det duger inte. Är det en noshörning där uppe? Det ser ut som det va? Är det en fågel? Nej, det är bara svin eller något. Kör grabs. Snyggt, jag håller på att dö där. Jag var jätterädd. Jag var jätterädd för att dö där. Jag bara nej, dö inte. Jag var askoncentrerad och bara phew. Jag vet inte varför jag använde kniven. Jag borde ha använt mitt min Gudrun. Men vi körde på kickass kniven istället för kickass Gudrun. Det funkade, men jag håller på att dö. Så att jag fick inte använda den igen. Oh, hello. Det är inte helt tokigt. Åh, nej, någorlunda nära. Alltså det finns ju många folk som helst som har flyger runt. Kan vi komma upp här vid den här vägen eller kommer du upp hit? Hello. Åh nej, kaxa inte. Kom då. Hur nära var inte det? Plundra, Floren. Tibetans varje skit, nice. Ryggsäcken är nästan full. Aj då, måste åka och sälja lite skit med andra ord. Jag hör en örn. Hej på dig. Sitter du här? Behöver vi fjädrar dock? Det vet jag inte. Jag tror jag flodder en sådär. Plocka fjädrar. Åh, fick lite ammo. Brukar inte vara fiender de här, runt de här krocktornen ibland? Vissa gånger har det varit det va? Jag tror inte det var det nu dock. Hej på er. Snälla, kaxa inte. Jag har Gudrun. Gudrun är ready to kick ass. Han sprang iväg, okej. Det lät också som något annat djur som inte var en varg som var här då. Oh my god, jag tyckte det. Jag tyckte det. Spring. Jag vet inte vad jag ska. Jag vet inte vad jag ska. Är den bakom mig? Nej, fel timing, mannen. Fel timing. Nej. Inte du med. Kom inte. Snälla, sluta. Stick tillbaka där du kom ifrån. Jag orkar inte. Timingen på allt. Jag är jagad av en tiger samtidigt som jag bara attackerar en jäkla galen fågel. Det är såhär, det finns ingen värre timing. Och sen är jag väl klarar mig i den situationen. Vad händer då? Och kommer en jäkla svin att attackera mig. Ska det däng eller? Kom då, jag är dödat precis tigern. Det är ingen chans mot mig. Okej, det har ni visst, jag skojar. Jag dödar med min kniv. Kom tillbaka, du ska inte fly, du flyr inte den här gången. Det gör du kanske visst. Oh my god, jag kan inte skjuta. Kom då. Kom inte, jag skojar. Jag har sån tur. Det är en tillvarg där uppe. Vi skiter i dig. Alltså jag orkar inte, det här är för mycket för mig. Det här spelet är helt galet. Du kommer inte efter mig va? Jo, det gör du visst. Nej, inte du fågeln. Bra. Tryck upp, trycka.
Jäklar, varje jäkla, kom då! Fyr! Håll in i för att läka, säg inte att det kommer fler. Alltså det här är för mycket, jag måste upp på hög höjd. Det är ju bara fåglar som kan ta mig då, det är för sig någorlunda okej. Okay. Men var kom du ifrån? Han hade en pilis redan! Såg ni det? Ja, det var han som attackerade mig efter tigern. Är det någon till? Nej, jag springer upp i klocktornet, det är bara uppe, det finns inga djur här inne va? Jag hoppas inte, det var någon galen spindel som attackerade mig, så spindlar från Harry Potter eller något. Det vore ju någorlunda läskigt. Är det en bil? Det låter som en bil. Är det hundar här under eller en massa vargar som har väntat på mig? Jag tror det va? Okej, vi skiter i dem, vi ska upp i klocktornet, det är en propagandafish, vi tar den. Grymt. Yeah, man. Who is this? Ajay, I'm hurt. You don't recognize my voice? Should I? The voice of Radio Freaky Rat? This is Rabbi Ray Rana. You don't recognize that? Right, Rabbi Ray Rana. Just call me Rabbi Ray, man. Okay, Rabbi Ray. What's this about? Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates. Come find me, man. Det måste vara för att vi tog sönder propagandafischen va? Det var därför han ringde oss, coolt. Jag tror vi tog sönder femte propagandafisch, precis. Så det måste ha med det att göra. Nice, vi går och besöka honom, se vad han vill. Hur kommer han upp här då? De här tornen är så läskiga. Det är coolt att varenda torn är olikt också varandra, det är inget som är likadant. Det är riktigt, riktigt nice verkligen. Nice! Det finns så galet många utposter i det här spelet verkligen. Det är helt sjukt. Finns det några sådana kistor då man kan plundra upp? Här finns det. Finns det lite pilar såg jag. Jag har bara 2 pilar kvar, det är perfekt. Tack, jag fick 10 pilar. Nu tar vi och pajar den här jäkeln, kapa signalen. Snyggt bankat mannen. Klockton befriat. Oj! Phew. Vilket galet jäkla. Vad var det där? En tiger var den här buren va? Ja, men grundskola, jaha! Se där ja! Rakshi bryggeri. Det var en propagandafish. Hur ser kartan ut då? Finns det några galna djur vi kan ta och slakta? Vi har, här har vi tigrar ja. Här har vi vildsvin. Hjort. Mer vildsvin, ännu fler tigrar uppe. Här har vi noshörningar och trädleopard, wow! Coolt, vad finns det för saker här då? Det finns ett uppdrag här nere. Öga för öga. Hämnas på en kunglig armé, något kratsfolk i den uppgift. Nice. Propagandafish. Vad är planen då? Vad är det här för något? Beväpnad eskort. Eskortera en lastbil åt den gyllene stigen i den uppgift. Nice. Fick vi ett vapen som var gratis för handelsstationen dessutom. Nya aktiviteter. Massvis med nya grejer hörni. Satan vad coolt. Ska vi hänglida ner härifrån eller? Wow, vad är det där borta? Kolla skorstenen! Ser ut som värsta stället. Värsta industriplatsen, vad coolt. Skumt mitt ute här i krönt. Wow, kolla hur mycket svajar uppe. Jag står helt stilla nu, ändå bara svajar så galet. Okej, men vad är planen? Vad ska vi göra för något? Ska vi gå och ta... utpostmästare? Finns det en utpost vi kan ta i närheten? Här då. Planerat skolan. Utpost med 2 där, medelsvår. Vilken svårighet ska vara den här då? Utpostbefri, det står inte. 500 meter hitåt. Det ser rätt bra ut. Jag ska kolla hur långt vi har kommit. Vi har kommit en rätt bra bit i avsnittet, så vi får ta det nästa gång, tyvärr. Men det verkar kul. Medelsvår, det låter bra. Jag tror jag kan ta den. Alltså det gick ju någorlunda vettigt förra gången vi körde en... någorlunda vettigt men att jag dog och så började gråta lite när vi körde den senaste utposten. Men det duger, vi har kommit förbi det. Men i alla fall, det var allt för avsnittet. Tack så hemskt för att du tittade på det. Glöm inte att trycka på den här knappen och titta om det, så syns vi i nästa avsnitt av Far Cry 4.